En kryptomaskin för det hemligas skull i Hitlers krig. Av alla de som försökte knäcka maskinen var det bara en som lyckades. Och han gjorde det ensam med papper och penna. Oslo, april 1940. Nazityskland har slagit till mot Skandinavien, mot Danmark och Norge. De tyska kommandoorden ekar över Karl Johan. Köpenhamn och Oslo har tagits på sängen, bokstavligt talat. Och det står fler europeiska huvudstäder på tur. Frågan är bara vilka. Sverige i beredskap. Det är Norge på andra sidan bron. Är det den här vägen tyskarna ska komma? Eller kommer de inte alls? Ingen vet. Tänk om man kunde läsa de tyska meddelandena från och till Oslo. De som vi gått med på att tyskarna ska få sända på svenska ledningar längs västkusten förbi Göteborg. Men de ser ut så här när Televerket och försvarsstaben lyckats tappa dem och fått ut dem som skrivtecken. Ja, jag svarade på en liten annons i Svenska Dagbladet hösten 1940. Och, de annonserade efter dig? De annonserade ung dam, kunnig i språk och stenografi och maskinskrivning får plats. Och jag blev kallad till anställningsintervju på ett försäkringsbolag. Senare fick jag höra att försvarsstaben hade hyrt ett rum där för, av sekretessskäl. Så du visste inte vad det handlade om? Nej, det visste jag inte. Så småningom så ringde försvarsstaben upp mig och jag blev kallad dit till anställningsintervju. Och jag och en annan flicka fick platsen av 28 sökanden. Och det rådde ju då som nu en stor arbetslöshet. Mm. Men du visste inte vad du skulle göra? Nej, det visste jag inte. Det var ytterst hemligt allting. Vad fick du göra? Du hade väl aldrig ditt liv? Du visste inte vad krypto var? Nej, det visste jag inte. Och jag hade en arbetskamrat som trodde att hon skulle börja jobba på kryptoavdelningen. Det hette nämligen kryptoavdelningen. Det var ett rivningshus som staten hyrde för 300 kronor i månaden. Och det var väldigt kinkigt om man skulle gå ut och in genom huset. Man fick inte slå i dörrarna, för då ramlade rappningen ner. Och sen när vi kom in i rummen, det första vi märkte var en underlig lukt i rummen. Då hade föregående hyresgäst lagt rutten fisk bakom kakelugnarna. Jag inte vet jag riktigt varför, men det var väl någon sorts repressalier eller någonting. Ja. Hur många var ni där? Ja, det myllrade. Det var ju alltså gårdshuset och det var ju utdömt. Men där satt vi. Och trångt var det. Kallt var det vid fönstret och varmt vid kaminen. Eller vid kakelugnen. Så att det, men det gjorde ingenting.
Man hade inte pretensioner. Utan vi satt väl i ett litet enfönsterrum. Två masonitbord vända mot varandra. Jag tror vi satt 7-8 stycken. Sen fick inte rum mera. Men det gjorde ingenting det heller. Det drogs alla slags människor till försvarsstabens kryptoavdelning. Barnen var begåvade. Åke Lundqvist, född döv, var en av dem. Det är en av de arter som har haft sin egen kronologi här på Öland. Förmången sågs den mest på mellersta Öland. Men efter han hade dragit sig norrut så att han fast mer försvunnit i den sydligaste tredjedelen av Öland. I hela sitt yrkesliv hade Åke Lundqvist kryptoanalys och forcering som yrke. Men på samma gång var han professionell botanist och specialist på Ölands flora. Och så landslagsspelare i korrespondensschack med en fjärde placering i VM som främsta merit. Numera är han mest sysselsatt med att översätta tyska 1800-tals lyriker som Friedrich Rückert och andra. Jag har träffat i min dag många högt begåvade människor, men bara ett enda geni. Och vem det var behöver jag inte säga. Det enda geniet i bilder som inte finns. Arne Börling, professor i matematik i Uppsala och samtidigt anställd vid försvarsstabens kryptoavdelning under kriget. De som arbetade nära Börling berättar samma slags historier. De handlar alla om en människa som Gud inte gjorde några kopior av. Han var en mycket komplicerad människa. Det är just inlevelsen och känslor och engagemanget, tror jag, som slår en mest. Han hade en intensiv blick, det var som koleldar som brann i hans ansikte. Och han hade någon slags relation till matematiken som var lite mystisk. Det var som han hade en direkt linje till Gud på något sätt. Med informationer och kunskaper som inte vi hade. Kriget drar vidare. Det blir Bryssel, Amsterdam och Paris för Hitlers trupper. Inte Stockholm, än. Sommar 1940 är Sverige ett av de få västeuropeiska länder som inte invaderats. Hela tiden växer strömmen av krypterade meddelanden mellan Oslo och Berlin. Det sitter tyska signalister på Akershus och andra tyska stabsplatser i Norge och knackar ner telegram på maskiner som ska garantera att det som krypteras också förblir krypterat och oläsbart tills det når adressaten. De som använde sig av de här apparaterna skrev i klartext på tangentbordet.
Och mottagaren på andra sidan satt vid en liknande apparat och fick omedelbart texten som klartext. På linjen mellan de båda apparaterna var det krypterat. Gamla tiders kryptomaskiner fick man ju använda sig av en telegrafist för att sända det krypterade telegrammet och en annan telegrafist för att ta emot det innan det dechiffrerades. Här på telegrafstationen i Göteborg, där västkustkabeln går, tappar Sverige den tyska trafiken. Härifrån går den till Stockholm, där materialet kommer ut på smala pappersremsor ur en uppsättning teleprinterapparater. Så det kom en pappersremsa i en teleprinter på Karlaplan 4? Det kom en pappersremsa i en teleprinter på Karlaplan 4, ja. Hur såg de ut? Ja, de såg ut som jag har här ett exempel framför mig. Det är alltså uppklistrade remser på ett kvartoformat. Det var ju kvarto som var standard på den tiden. Där remserna då är uppklistrade på det här viset. När det var som mest så rörde det sig om över 10 km remsa per dygn. Observerade per dygn, det är ju ganska mycket. Så här såg de ut. Remsorna med krypterad tysk text. Uppklistrade på ark och sen lagda i buntar dag för dag. Buntarna märktes med dagstämpel och förvarades i en garderob på Karlaplan 4. Här låg de när Arne Börling kom. Han hade tagits ner från Uppsala till Stockholm och nu kopplats in på forceringen av den tyska maskinen. Det första han gjorde var att söka sig fram till ett material som var så fullständigt och korrekt registrerat som möjligt, men samtidigt begränsat. Till slut valde han att koncentrera sig på de tyska kryptotexterna från den 25 maj 1940. Jag frågade Börling en gång, hur bar det egentligen ut med de tyska G-skrivarna? Ja, sa Börling. Man visste ju att det var ett fempunktsalfabet. Och sånt kan inte manipuleras på så vast många olika sätt. Man försöker, man tänker sig ett utbyte av deltäckningen. Och tycker att man har kommit en smula på väg. Men det räcker inte. Det finns som nästa tankbara steg att detta utbyte av deltäckningen kombineras med en omflyttning inbördes av dem. Och så var det också. Ja, sa jag. Det där förstod jag nog tillräckligt. Men var det inte skäl för dig att teckna ner lite mer i detalj hur du arbetade? Ja, sa Börling. En illusionist visar inte vad han går till väga. Och därmed blev det. Det var så här Arne Börling satt och arbetade i sina ansträngningar att hitta in i det tyska skiffret. Han skrev ut alla meddelandena från 25 maj för hand på stora pappersark. Med dem framför sig försökte han sen sätta sig in i hur den tyska maskinen kunde vara konstruerad och hur signalisterna arbetade. Han utgick från att varje tecken svarade mot signaler med 5 pulser enligt teleprinteralfabetet och att pulserna hade dribblats runt på något sätt i maskinen. Vad han rätt snart upptäckte var att de tyska signalisterna var orutinerade och hade dålig kryptodisciplin. De sände nämligen flera telegram på samma nyckel och det gav honom de första ingångarna i materialet. De tecken de tyska signalisterna knackade ner på G-skrivarens tangentbord omvandlades, precis som Börling hade förutsatt, till teleprintersignaler med 5 elektriska pulser, positiva och negativa. Skrev man ett A till exempel, så blev det en signal med 2 positiva och 3 negativa pulser. Det kan man skriva som här överst,
med 2 ettor och 3 nollor. Så här ser teleprinteralfabetet ut, bokstav för bokstav. 32 olika kombinationer. Mellan varje ord gjorde signalisterna för tydlighetens skull ett slags dubbelt mellanslag. Det var de tecknen Börling först började söka efter. I G-skrivaren användes en metod för inledande kryptering som var känd för Börling och andra kryptoanalytiker sedan länge. Man adderade, överlagrade två teckenkombinationer med hjälp av binär addition. Så här adderar man binärt. 0 plus 0 är 0. 0 plus 1 är 1. 1 plus 0 är 1. 1 plus 1 är 0. Bara ettor och nollor. Det här betyder att om man tar bokstaven A som motsvaras av 1, 1, 0, 0, 0 och överlagrar den med de 5 pulserna för exempelvis R som är 0, 1, 0, 1, 0. Då får man 1, 0, 0, 1, 0. Och det motsvarar bokstaven D. D blir alltså kryptotecknet för A. Man har skrivit A, men om någon obehörig läser det så står det D istället. Så långt var det rätt elementärt med Arne Börlings mått mätt. Men G-skrivaren var mycket mer komplicerad än så. Börling tyckte sig kunna se att maskinen förändrade kryptotecknen ännu en gång. Och troligen gjorde det genom att kasta om de 5 pulserna. Det skulle så småningom visa sig att G-skrivaren hade 10 så kallade nyckelhjul som alla hade olika omkrets. På det minsta hjulet fanns det 47 taggar som endera var positiva eller negativa. Det vi kallar ettor och nollor i oregelbunden följd. Det andra hjulet hade 53 taggar. Det tionde 73. Hjulen ställdes in i utgångsläge med olika kodnycklar varje gång man skulle skriva. Och stod i förbindelse med resten av maskinen genom sladdkopplingar. Kopplingarna kunde varieras hur som helst. Och tyskarna brukade byta kopplingsschema åtminstone en gång i veckan. Av de här 10 ettorna och nollorna ska de 5 vänstra användas för överlagring. Det är utgångsläget. Än har man inte börjat skriva. Om man nu trycker ner en bokstav på tangentbordet, ett A till exempel, så adderas det med siffrorna ovanför. Man får ett första kryptotecken. Men det är bara halvvägs. För nu kommer det nya och listiga med G-skrivaren. De 5 ettor och nollor som kommit från de resterande hjulen där uppe ska användas för någonting som kallas permutation. De 5 pulserna får öppna och stänga reläer, något slags växlar. En växel blir aktiv om den påverkas av en etta, men passiv av en nolla. Nu får de nollor och ettor som man fick i den första kryptoversionen, 1, 0, 0, 1, 0, passera de här reläerna på väg till ett nytt läge. Det är en etta i första positionen. Och den träffar en aktiv växel som får upp den till spår 2 som den sen följer till nästa växel som också är aktiv. Då går ettan upp till spår 3 och tredje positionen i det slutgiltiga kryptot. Nollan i andra positionen växlas först ner till spår 1 och därefter till position 5 via nästa aktiva växel. Nollan i tredje positionen passerar först ett passivt relä men växlar sedan ner till spår 2. Och så kommer de båda följande, ettan och nollan, och faller på plats också de. Slutresultatet, slutkryptot blir 0, 0, 1, 1, 0. En kombination som ger bokstaven N. Det A som slogs ner på tangentbordet blir alltså ett N. Och förblir ett N ända till dess meddelandet förvandlats till klartext i mottagarens G-skrivare. Det där är alltså vad som händer när signalisten slår ner ett tecken, ett A i det här fallet, på tangentbordet på sin G-skrivare. Och så fort han har gjort det, då går vart och ett av de 10 hjulen fram till nästa position. På det här sättet levererar de 10 hjulen i G-skrivaren nya siffror
i nästan oändlig variation. Det är ett 18-siffrigt tal, de steg G-skrivaren kan gå innan en viss julinställning kommer tillbaka. Arne Börling hade aldrig sett en maskin som liknade G-skrivaren. Det enda han hade att utgå från var de krypterade remsorna. Han hade inga datorer att tillgå. Han hade ingen stab som räknade åt honom. Det tog honom 14 dagar att lösa G-skrivarens krypto. Ensam, med ett rutat papper och blyertspenna. Så började uppgifterna strömma in. Plötsligt vet man på Karlaplan 4 i Stockholm och i försvarsstaben vad tyskarna håller på med i Norge. Detaljer om beväpning och transporter, förflyttningar och omdispositioner. Tusentals forcerade telegram ger ovärderlig information. Och medan kryptoavdelningen håller räkning på tyskarnas bomber byggs forceringsverksamheten ut. Vi använder oss av stora rutade ark där vi skrev den tyska telegramtrafiken. Och efter att ha fått dagens nyckel dechiffrerade vi telegrammen bokstav för bokstav. Men hur, du måste ha ändå någon slags kurs och du visste vad det gjorde. Det var femställiga tal och tecken och sånt där. Visste du någonting om det? Nej, jag hade ju helt naturligt aldrig hört talas om det här. Så att det var nytt för mig. Men det var ju ett mycket lätt arbete egentligen. Att bara fylla i efter kodnyckeln. Fick du fram klartexten då? Ja, det kom fram klartext. Så du var den första i Sverige som fick reda på vad som stod i telegrammen? Ja, vi var ju ett gäng med flickor som skrev. Var det spännande? Ja, oerhört spännande arbete. Så här såg de stora rutade arken ut. Där Birgit Asp fick fram klartexten, bokstav för bokstav. Dort, krik, kil. Men efter bara någon vecka hade Arne Börling skisserat en maskin som skötte det här arbetet. En svensk kopia av G-skrivaren. En app som den kallades. Byggd, underhållen och ombyggd av det plikttrogna ingenjörsnillet Viggo Lindstein. Den första appen som han hade konstruerat, den blev ju fel på ganska ofta. Och då tillkallade vi ingenjör Lindstein. Han såg mycket bekymrad ut när han kom. Men han hade en engelsk tålamod. En kväll ringde vi efter honom och han kom iförd frack från en festmiddag och lagade maskinen. Så här såg den ut, Viggo Lindsteins app. Ett litet underverk av ingenjörskost. Hjulen ställdes in varje morgon. Sen var det bara att skriva in de kryptotexter som tappades och så kom det klartext ut. Fast klartexten var inte alltid så självklar och lättydd som man kunde önska. Du måste berätta för mig vad putsen är för någonting. Jo, då fick man remsorna som de såg ut när de kom ut ur maskinen. De var hjälpligt läsliga. Men då skulle man sätta fason på dem. Man skulle ta bort felaktigheter som var uppenbara. Och man skulle redigera helt enkelt. Sätta nytt stycke, nya stora bokstäver, och interpunktion och allting sånt där. Och sen skulle man också i delfall fick man tolka, eller rättare sagt återge vad stationssignalerna var för någonting. Eller vad de betydde. Du måste alltså vara bra i tyska för att kunna ha det jobbet? Ja, man måste ha faktiskt en ordentlig kunskap för det. Det gick inte bara att ha grammatik och ordbok. I den frühen morgenstunden des 22. juni trat die deutsche Wehrmacht in breiter Front zum Angriff an, um die heimtückische Bedrohung des Reiches und Europas durch die bolschewistischen Verräter abzuschlagen.
Den 22 juni 1941 går Tyskland till anfall österut mot Sovjetunionen. Det våldsammaste krigsutbrottet någonsin tycks komma som en överraskning i Sverige. Men operation Barbarossa som anfallet döpts till är alls ingen överraskning för regering och militärledning i Stockholm. Rapporter från kryptoavdelningen har berättat om tyska truppförflyttningar mot nordost och om ett markant intresse för norra Finland och vägarna mot Murmansk. Ett oändligt lidande drabbar Sovjet. Ryssland står i brand. Det är inte långt från Sverige. Men de forcerade telegrammen ger oss åtminstone några veckors trygghet. Juni 1941, när jag satt och skrev, så kom det på min remsa tysk klartext där det stod att tyskarna skulle få dubbel såld när de gått in i Ryssland. Och det var jag den första människa i Sverige som visste. Och det var väldigt pirrigt att veta en sån stor historisk händelse i förväg. Det var här på Blasieholmen i Stockholm tyskarna hade sin legation under kriget. Hit kom de politiska instruktionerna från Berlin. Här sammanträffade diplomater och militärer. Här residerade den tyske ministern, prinsen av Wied. Han använde sig också av G-skrivare som sände och tog emot politiskt känsliga uppgifter. Inte minst viktigt var det att man kunde granska de rapporter som av Wied skickade hem till Berlin och förtydliga sig de gånger då ministern missuppfattat vad svenskarna sagt, vilket var rätt vanligt. Hitlers planer för Sverige däremot hittade aldrig in i G-skrivarens telegram. Den osäkerheten fick man leva med. Här har vi en lustig sak också, mitt i alltihopa. Den här... Klagomålet. Klagomålet, ja. Det har den här vaktchefen skrivit i. Klagomål. Ett telegramnummer. Felklistrad 6/3, cirka 15 sidor. Fröken Bengtsson. Enligt uppgift lär hon på 14 dagar ännu ej lärt sig klistra. Chefsarche på dessa sidor har gått till spillo. Tillse att hon ej får klistra imorgon när hon kommer meddela, kommer klockan 10, ja, meddela Jonsson. B bör omedelbart avpoliteras. Då var han arg. Ja, då måste han ha varit vredgad när han skrev det där. Det var inte bara fröken Bengtsson som fick det hett om öronen. En kväll skade sig också mellan de stora andarna på kryptoavdelningen. Börling, som mest var i Uppsala, råkade komma ner till Karlaplan 4 samma kväll som Yves Gyldén dök upp där, 30-talets stora kryptoexpert i Sverige. Yves Gyldén var en fanatisk rugbyfantast. Men det hjälpte inte mot Börling. Och nästa eftermiddag när jag kom upp då, efter maten, så sitter Gyldén där och arbetar med plåst och olika. Och såg allmänt moloken ut och tittade inte upp. Jag hälsade ju vänligt och så. Men hej, hej, slår ner. Och så pågick det en stund. Vi satt med borden mitt emot varann. Och så sa jag lite skämtsamt så där, har du rakat eller lite hastigt? Jag förstod ju att det inte kunde vara det, men jag fattade. Nej, sa det, ja, jag ska säga som det är, sa jag, och Börling gjorde upp igår kväll.
Och det var precis som skolpojkar då, de gjorde upp. Då hade de haft ett slagsmål, förstår. Det blev inte så många fler kvällar för Arne Börling i Stockholm. Det blev mest Uppsala i fortsättningen. Det hade inte så mycket med Gyldén att göra, som är ledningen för kryptoavdelningen. Börling var inte en sån tjänsteman som nitiska militärbyråkrater gillade, för att uttrycka sig försiktigt. Han tog sig lite för stora friheter för det. Hans privatliv hade de kanske inte så mycket att göra med. Men Börling var dessutom rätt vårdslös med all den sekretess som omgav verksamheten. Ja, han var ju inte främmande från vissa aspekter av livet. Som? Ja, jag vet inte om det är off-record det här eller vad det är. Nej, ingenting är off-record. Nej, ja, då tror jag ska vara försiktig. Det har sin stora betydelse när det gäller att bedöma honom som person. Ur FRA-synpunkt. Hur var det med, varför det skar sig på något sätt mellan honom och FRA, var det så? Ja, det gjorde det. Varför? Av det skälet? Det var ett par, tre, fyra anledningar. Om vi ska börja med första. För det första, de första har jag redan velat svara på att jag tar, att det är off-record, så det är eftersom det inte godkänns så. Det andra var ju att FRA-ledning eller FRA ska man inte säga då, utan det var väl kryptoavdelningens ja. Ledning. Men det var ju de samma. Det var Thorén, Rosbo och Kempe. En mycket ganska olycklig kombination som ju satte sin stämpel på den svenska forceringsorganisationen under de 5-6 första åren. De tyckte att Börling skulle arbeta efter klocka på något sätt. Alltså inte på FRA, men hemma. Så det gick inte. Tyska trupper i Ryssland, inte långt från Leningrad. De tyska telegrammen på senhösten 1941 gav kryptoavdelningen närgången information, inte minst om kriget uppe i norr, om bombmål och tyska anfallsplaner. Det här var uppgifter som vidarebefordrades till utrikesledningen och försvarsstaben. Så här såg hemliga forcerade telegram ut när de lämnade Karlaplan 4. De var av oerhörd betydelse för Sverige. Ändå skulle kunskapen om dem nå både Sovjet och Tyskland. Och det är långt innan kriget var över. Det var ryssarna som fick nys om dem först. De fick fotokopior av dem till och med. Och det var ordonansen på Karlaplan 4, Allan Nyblad, som förstod ryssarna med dem. Han var kommunist och han hade upptäckt vad det var för fina saker han delade ut och tänkte att det finns ju en nation som verkligen kan ha glädje av det här materialet och det är Sovjetunionen. Så han tog kontakt med ryssarna och de var ju givetvis överförtjusta för det var något otroligt material. Och det fick de under lång tid. Men så råkade alla Nyblad bli inblandade i en fosterfördrivningsaffär. Och han blev dömd till 2 års straffarbete och försvann som ordonnans. Och det där blev gråa hår uppe hos Sovjetbeskickningen. Om det var KGB eller GRU, förmodligen var det GRU som fick de där sakerna. Så de började på att försöka få tag på någon ny som skulle kunna uppta de här turerna med det här verkligt brännbara materialet. De sa till brodern Knut Nyblad att söka, men han föll bort i personalkontrollen. Han hade ingen chans. Och då sökte han kontakt med den ordonnans som verkligen fick jobbet och ville värva honom att fortsätta Allans jobb. Men den mannen, han talade med sina chefer, det var som sades då, det vet jag inte, men han kom i alla fall upp till statspolisen, den Thulin, och talade om det hela. Och han fick order, förmodligen i
råd med försvarsstaben att fortsätta jobbet som att dela ut meddelanden. Men nu börjar man på att göra speciella meddelanden som inte var riktiga. Det är enligt lite uppgifter då. Och hela tiden så delade han ut spelmaterial således till ryssarna. Så de fick inte de riktiga, men det såg precis ut som de riktiga. Samma blanketter och allting text. Och de texterna, de gick ut i luften sen ifrån ryssarnas sändare. Och de tog man ju upp helt och hållet. Och det var det som gjorde att man så småningom kunde lösa den ryska koden. Affären Nyblad slutade med att de båda bröderna fick långa fängelsestraff. Dessbättre läckte ingenting ut om vad som fanns i ordonansens portfölj. För ryssarna höll tyst av begripliga skäl. Men tyskarna skulle så småningom få reda på det från annat håll. Det sprack i juni 42 genom att tyskarna underrättades från finst håll. Och hur fick kvinnorna reda på det? Ja, traditionsuppgiften är att någon av de finska militärerna i Stockholm hade sett ett sånt här telegram på ett bord i försvarsstaben. Och det är väl klart att de finska militärerna åtnjöt stor rörelsefrihet i försvarsstabshuset. Det tror jag nog man får säga. Så den kanske viktigaste krigshemligheten i Sverige, den lämnades på det sättet så att en finsk, vadå, attaché kunde se? Ja, det talas om militärattaché. Att det liksom låg framme på bordet när han gjorde ett besök. Och då? Ja, då var ju meddelade de tyskarna. Det finns en något att de skulle ha känt sig tvungna därtill, därför att tyskarna förstod utav egna samtal att svenskarna var märkligt väl underrättade om deras trupper i Finland och gick på finnarna. Och för att klara sig då så förklarade finnarna, vi har inte sagt någonting utan svenskarna läser det här direkt ur era telegram. Har finnarna sagt någonting själva om det här? Nej. Den här läckan från Finland var början till slutet för forceringen av det tyska kryptot. En av tyskarnas första åtgärder var att låta så mycket som möjligt av trafiken gå på ledningar runt Sverige. Samtidigt började man konstruera nya, ännu mer komplicerade maskiner. De satte in en ny kryptomaskin av G-skrivartyp i juni och den i juli. Och den forcerades på någon månad. Och Sverige hade ju nu byggt upp hela den här mottagningsapparaturen och apparna och allting, så att de var väl rustade. De löste till exempel en dag i oktober så skickades det in 678 telegram på en dag. Ja, väldigt. Men sen var det stopp någon gång? Ja, sen så i början av 1943 visade det sig snabbt att nu så började tyskarnas motåtgärder verka. Det var mer än ett år kvar av krig och förödelse när informationen från de tyska G-skrivarna började sina för att till slut upphöra. Men de dagar var över när Nazityskland var ett hot mot Sverige. Det tyska skiffret var inte lika viktigt längre. Det var dags att vända intresset åt annat håll. Det har gått 50 år, ett halvt århundrade, sedan Åke Lundqvist och Arne Börling arbetade tillsammans med det ena motsträviga skiffret efter det andra. Det är en lång tid, men ända till nu har hemligstämpeln hållit sina illröda ramar över krigsårens arkivpärmar
på försvarets radioanstalt. Och ännu har ingen skrivit historien om kryptoforsörerna, militärerna och Arne Börling. Finns det egentligen någon anstalt i detta riket som avkastat så mycket på försvaret som är för? Jag vet inte. Är det många? Alla minst varannan av de bättre pojkarna som togs in i andra världskriget har fortsatt på den vägen. Och säkert 30 stycken. Arne Börling var en av dem. Den enda av de 30 som var ett geni, om man får tro Åke Lundqvist. Det tog Arne Börling 14 dagar med penna och papper att knäcka den kryptomaskin som tyska Siemens använt en god bit av 30-talet och sina främsta ingenjörer och kryptospecialister för att konstruera. Några år efter kriget lämnade Arne Börling Uppsala och blev professor vid Institute for Advanced Study vid Princeton, USA. Där övertog han senare det tjänsterum som Albert Einstein en gång haft. Det var alldeles fel på något sätt för honom att bo i USA. Han var det mest svenska jag någonsin har träffat. Han hade den svenska naturen led i honom. Han var Näcken var hans kusin på något sätt.